Här har vi de sex nu då. Och nu är det faktiskt så att de har fått en liten hemläxa. Den har gått fram, va? Ja. Ja, precis. Så de här, alla utom Emma som jag har fått prata ganska länge redan. Det har varit trevligt förvisso, men ändå. De andra ska få 2 minuter var och säga hur de ser på nära vård och vilka utmaningar de ser när det gäller nära vård. Och nu får Ami börja. Så kör vi den vägen. Och ni har en mikrofon som ni är 3 stycken och delar. Så, precis som ni har dem här. Den får ni samsas om. Så nu, Ami, 2 minuter om nära vård. Jag har tagit tid hemma och det blir gärna mer. Men jag ska bara säga lite kort. Jag jobbar ju då i den kommunala hälso- och sjukvården. Och spontant blir det förstås primärvården. Våra patienter eller brukare har ju en ganska stor sjuklighet, så det blir allmänspecialister som är vårt första alternativ. Och då har vi ett bra samarbete med vår vårdcentral Capio i Lekeberg då. Men jag tänkte ge 2 exempel till på god och nära vård som funkar alldeles utmärkt från specialistvården. Och det är vuxenhabiliteringen som har ett team som heter TUB, och de kan komma ut och hjälpa oss med personer med problemskapande beteende i våra LSS-boenden. Där kommer de ut, träffar brukaren i den miljön där den befinner sig 24/7 med den omsorgspersonalen som finns där i kring. Det gör att de känner sig tryggare och bemöter den här personen, på tal om arbetsglädje. Geriatriska kliniken har varit ute på våra demensboende och träffa någon dement person som det har också varit problemskapande beteende, och träffa den personen i den miljön med de som jobbar runt omkring. Jättebra. En annan person som där man ser att där skulle vi behöva göra något mer, det är inom demenssjukvården där det är samsjuklighet med psykiatri. Där vi var tvungna, en patient som blev otroligt aggressiv som inte de hann stävjade, och vi var tvungna att poliseskort, ni vet, in till akut psyk, så det är riktigt bedrövligt. Och där man ringer på natten vid 3 och säger den här patienten passar inte in här, den får vi skicka tillbaka. Och där nattsköterskan, det finns en i Lekeberg på natten, säger det går inte. De här som jobbar 4 stycken på det här demensboet, de är jätteuppskärade och jätterädda. Den måste stanna kvar, jag tänker inte ta ansvar för att den kommer hem. Där saknar jag någon psykogeriatrisk, den fick stanna kvar, det ordnar sig, den blev ju kvar på psykiatrin. Men där saknar vi någonting, så jag tänker... Det är nära vård. Det borde vara nära vård. Ja, där saknar. Det finns goda exempel, men jag saknar det. Bra. Eller bra var inte det just, men tack för din inledning. Ja, precis. Henrik, 2 minuter om nära vård. Ja, men nära vård för mig, det är ju det som vi sysslar med varje dag egentligen. Alltså det är ju det arbete som vi bygger på vårdcentralen tillsammans med kommun och med sjukhuset också. Och jag tycker jättebra exempel är som tas liksom hur man ska få de här bollarna och mellanrummet och få det att liksom täta ihop. Och det är egentligen den stora utmaningen, tycker jag. När boxarna krymper och när ekonomin säger ifrån att kunna täta det mellanskiktet. Jag är ju en av 100 distriktsläkare, har jag precis fått reda på här då. Och det är väl den stora utmaningen som jag ser framför mig i nära vård, att vi kanske på sikt är 120 och lite senare 150 och vem vet, kanske 200 så småningom. Men det är väl mitt stora, den stora utmaningen som jag ser från mitt perspektiv. Annars tycker jag att vi har ett bra samarbete. Jag sitter ju i Karlskoga, och där vi samarbetar ju redan idag väldigt bra på många områden med psykiatrin bland annat, att det inte finns några liksom remisstvång alla gånger när det gäller patienter som är gemensamma, utan man hjälps åt. När det gäller sjukhuset så har vi ju jättebra stöd från medicinkliniken till exempel, som är ute på vårdcentral och sysslar med nära vård hos oss, tar patienter på vårdcentral. Och vi har flera andra sådana exempel där man på något sätt försöker flytta vården från den här distriktsläkaren som kanske inte alltid löser alla problem, utan det kanske är andra individer som löser problemen mycket bättre. Så att det är nära vård för mig. Tydliga exempel på vad som är nära vård och utmaningar också då. Tack Henrik. Lena. Ja, och mycket har ju nämnts här idag, men som sagt, vad nära vård för mig, det är ju när vi faktiskt klarar att tillsammans utgå ifrån patienten och de behov som den har och faktiskt ta ett gemensamt ansvarstagande.
Jag tänker att den nära vården, som vi har sagt, kan ju vara både geografiskt nära, men den kan också bestå av andra delar. Den handlar ju väldigt mycket om att vi hittar andra sätt att jobba tillsammans och stödja varandra. Och där vi faktiskt tar stöd av patienten själv, lägger en del av ansvarstagande på patienten. Och det är det också som man, de flesta patienter vill ha, tänker jag. Det kräver ju av oss att vi går in i andra samarbetsformer, andra arbetssätt, och också tar stöd av en del digitala möjliga verktyg som finns idag. Men som sagt, vad jag tror att den största utmaningen som jag ser, det är ju att fokusera på något sätt på de som vi är till för. Att använda på något sätt ett skattekapital på ett klokt sätt och ta ett ansvar för det. Det är viktigast för mig. Tack Lena. Karin får fortsätta med nära vård. Ja, jag tänker så här att om man behöver vården ofta så behöver den vara nära, och ungefär det exemplet, och att få vården nära via digitala lösningar, eller också om man behöver sällanvård, att då kan man vara beredd att åka, tänker jag, är viktigt. Jag tror också att det är så här att vi behöver gå ett steg vidare från det här med att prata samverkan, där vi behöver bli mycket tydligare med samarbete, för det räcker inte att samverka. Och allt för ofta så tycker jag vi ändå sitter med överenskommelser där vi kämpar med att avgränsa oss och sätta gränssnitt, och vi fastnar i kommatecken och annat. Istället för att ta en utgångspunkt i vilka behov som finns. Och just de här flexibla lösningarna tänker jag att man kanske går utanför boxen lite ibland för att lösa en svår situation. Igår var vi till Västra Götaland på studiebesök och träffade psykiatrin där. Och de jobbar jättemycket med personcentrerat arbetssätt, inte personcentrerad vård utan personcentrerat arbetssätt, och det finns en skillnad i det. Och de pratar om partnerskap med patienten. Och det här kan ni tänka, om ni känner till något om hur psykiatrin har sett ut många år tillbaka i tiden, så har det handlat mycket om att vara professionell, och man är absolut inte partner med patienten, utan här är man liksom... Här har man ett professionellt förhållningssätt, och det kan vi ha i alla fall. Men partnerskap innebär att vi tar vara på patientens kompetens på ett helt annat sätt. Så det tänker jag blir viktigt, och den kulturförändringen måste vi göra ganska snabbt. Vi kan inte låta allting ta så himla lång tid, för det här är jätteviktigt. Så kulturförändringen, och faktiskt driva på den, och kanske faktiskt också snabba upp tempot, för hur länge har vi råd att vänta? Det är ett tufft tryck, men vi ska också ta tillvara på den här sense of urgency som blir när vi har en ekonomisk situation som är kritisk. Då kommer de kreativa idéerna, och vi är tvungna att jobba på ett annat sätt. Så det verkar liksom fram, men det ställer också stora krav på ledarskapet. Och sen min så här mantra, det är ju från tanke till handling. Vi måste liksom sluta prata så mycket, och så måste vi testa och göra och pilota, utvärdera. Blev det bra? Blir det bra, då ska vi göra mer av det, etc. Så mycket mer verkstad skulle jag vilja se. Spännande, mer verkstad. Gunnar? Så mycket kloka ord. Vi ska ha en mer patientcentrerad vård, absolut. Och en vård där patienten är delaktig och inte bara vårdas, som Karin är inne på. Och det kan innebära att varje vårdcentral inte ska ha samma utbud, utan att utbudet ska vara anpassat efter de som bor närmast, ett. Men också där man mer sällan behöver hjälp med. Precis som Karin säger, kan man åka en bit. Jag tror att den här biten, att man är delaktig själv. Vi pratar om paradigmskiften och stora utmaningar och så. Jag var med Jan på medborgardialog. Jag vet inte om du kommer ihåg just det här. Men det blev ganska tyst. Jag tror det var i Laxå. När man just fick sin lapp att fylla i. Jag kommer att vara delaktig i min vård. Och ge den information som behövs för att vi ska få en bra vård. Och som ni förstår då, så var det ganska hög medelålder på deltagarna i den gruppen på detta. Med denna medborgardialog. Och men så här går det ju inte till. Jag gick runt, och någon annan från politiken också. Jag ska ju inte tala om för doktorn vad som ska göras. Då skickar han ju hem mig. Så här fungerar det ju inte. Så att vi hade lagt ner ganska mycket tid just på den raden, på den blanketten. Det blev inte så mycket mer ifyllt där kanske. För här har vi nog någonting att göra.
ska vi lyckas så måste vi kunna diskutera och lyssna på varann. Och just den här frågan, vad är viktigt för dig? Hur vill du ha det? Och sen tror jag vi måste lyfta ur grupper även om vi ska tänka individuellt. Och en grupp är ju de äldre som jag lyfter ganska ofta. Dels att jag tycker att vi ska absolut minimera antalet akutresor in till akuten med våra äldre. Vi måste hitta samarbetslösningar mellan den kommunala hälso- och sjukvården och primärvården, regionen. Så att man inte behöver åka in till ett sjukhus, för det är sällan bättre. Och sen så tror jag också att till exempel den äldrevårdsenhet som vi har byggt upp i Kumla sedan en tid tillbaka med längre undersökningstider, man kan ringa, man blir sedd om man har ringt många gånger och blir uppringd. Hur vill du ha det? Det blir den frågan. Och det här har ju haft ett bra utfall och det innebär ju att man avlastar den övriga närsjukvården. Att man har en egen ingång och där blir det kontinuitet på ett annat sätt. En annan grupp som vi försöker lyfta är ju de personerna med olika funktionsnedsättningar. Att de också skulle behöva ha en egen ingång inom primärvården. Så att vi har att jobba med, men vi måste också lära oss att vara delaktiga och inte bara passivt gå till doktorn och laga mig. Mm. Vi har att jobba med, konstaterar du. Vi tar emot frågor nu då om patientmedverkan och patientdelaktighet. Och ni känner igen bilden från Emmas föredragning. Vi använder den här också, Sara Riggares bild, på att det är väldigt mycket som patienten sköter själv utan oss. Har vi några frågor om patientmedverkan redan nu? Ja, eller? Vi har fått in en fråga här, så ja. Ni får gärna fortsätta. Så här undrar någon, hjälplinjen kommer läggas ner vid årets slut. Det tar emot upp mot 14 000 samtal per år. Och många av dessa från patienter med psykisk ohälsa. Hur ska vi tillsammans förbereda oss för att vid behov ta emot dessa patienter i primärvården och psykiatrin? Karin kanske då, eller? Ja, jag tänker att vi har ju en resa att göra där med tillgängligheten. Ofta så, som områdeschef så landar ju när man har försökt och ringt och ringt och ringt och inte kommer fram, då ringer man till mig till slut som sista instans liksom, för att man är ganska desperat då. Så jag tänker att vi har en hög tillgänglighet på telefon och att man blir uppringd och att man inte behöver hamna i telefonköer och... Jag vet också att det är så här, Caroline är ju och Gisela är ju från helhetsvården, att det också är så här att akutmottagningen tar ju också emot personer som behöver stöd och det finns också en rådgivningstelefon och så jag tänker att vi får försöka bygga på det som vi har. Men att vi inte har de här kanske superstrukturerade telefontiden utan att vi är mer tillgängliga och som chefer så har vi ju administrativa jobb så visst vi sitter i möten men det är inte så himla svårt att ringa upp när man är klar och att vi finns åtminstone tillgängliga för att svara på frågor och lotsa istället för att hänvisa. Okej, när vi hörde Lena och Gunnar här inledningsvis så tyckte jag att jag anade att ni inte tyckte att vi är tillräckligt patientfokuserade i vårt arbetssätt. Ni vill ha mer patientmedverkan, båda två var inne på det. Lena, vad vill du se mer? Man kan väl säga så här att när man nu tittar på det nationellt så ser man ju nästan fyra stycken olika patientgrupper som har olika behov av att vara delaktiga i vården. En del vill ha en väldigt, väldigt hög delaktighet. Och sen har man en grupp då som också behöver mer stöd. Och jag tänker att det handlar ju om på något sätt att vi försöker anpassa verksamheten utifrån de behov som finns. Att ta fram olika verktyg så att de kommer i kontakt med oss på ett bra sätt och kan vara delaktiga. Sen är det ju så här att beroende på vad det är för personer som bor i ett område så ser ju målgruppen lite olika ut. Och därför så kommer ju innehållet på något sätt att behöva anpassas utifrån vilka som bor i det området. Och det tror jag vi har inte fullt ut på något sätt varit så medvetna om. Att vi behöver på något sätt täcka upp de här delarna. På så vis så blir ju... Vi har ju pratat mycket om det. Får man kontakt så blir man trygg. Får man ett telefonnummer då behöver man inte ringa.
Och det är väl det här att jobba trygghetsskapande på ett sätt som vi behöver bli bättre på. Anpassa utbudet mer efter. Ja, utifrån behov. Henrik Wirén. Nej, men just att patientdelaktighet är inte samma sak som att man får som man vill. För det är en väldigt stor skillnad i det. Och jag ställer en fråga till alla mina patienter, och det är: vilken hjälp vill du ha mig idag? Och då kan det komma och säga, om jag vill ha en MR här av hjärnan. Ja, men vad bra att du berättar det för mig, för då vet jag vad du vill. Då har patienten varit delaktig och fått säga sin åsikt. Sen är det inte säkert att det blir en MR. För det är inte alltid jag ska göra som patienten vill. Det kan gälla beroende från kallande mediciner eller vad man vill. Va? Men man måste ändå få chansen att uttrycka vad man vill. Intressant. Ami, tänker på, du har ju en lite bredare blick än bara Region Örebro län perspektivet. Vad har regionen att lära av när det gäller patientdelaktighet, tänker du? Det var en svår fråga. Jag tänker så här. I den kommunala hälso- och sjukvården så är det ju vi som får ta över hälso- och sjukvårdsansvaret när man inte klarar det själv. Så det är den delen som jag representerar då. Och då tänker jag att vi klarar ju det till en grund. Vi har ju någon slags allmän omvårdnadskunskap, och speciellt inom kanske demens och geriatrik. Men däremot så måste ju vi få ha bra vägar när vi behöver hjälp och våran liksom stöttning. Om det handlar om svår geriatrisk problematik eller svår psykiatrisk eller vad det är, så måste vi ha ett stöd så vi känner oss trygga, så vi kan ge den här. Men är ni bättre på att sätta patienten i centrum, ni tycker ni, eller tampas ni med samma problem? Alltså, vi har ju de här personerna som bor hos oss 24/7. Mm. Och i våran lilla kommun så är det ju ändå så också att många känner ju igen. Alltså man har ett sammanhang, både de som jobbar och de som bor. Man känner, så att jag tror att det är lite lättare för oss att ha patienten eller vårdtagaren i centrum hela tiden. Det tror jag. För att det är närmare. Ja, för det är närmare, och man ser dem varje dag från morgon och kväll och nätterna och så. Men sen så får det inte bli så bara för att man är i den miljön att man liksom inte får den bästa vården. Det är en oro som jag har, att vi har en bra baskunskap i mångt och mycket, men den här kunskapsklyftan som är bland er som är de allra mest specialiserade områdena, det är för stort glapp. Här ser jag en, hur ska vi mötas, och där vill vi vara med. Jag är jätteglad att det blev en viktning i det här att kommunala och regionen, inte riktigt då. Men jag tänker, jag är glad att jag är här, för att jag tänker att vi vill verkligen vara med och utveckla det här. Det är jätteviktigt, och så att vi får säga vilka behov vi har för att ge våra boende i kommunerna en bra och säker och god vård. Trots att vi bara liksom är baskunskaper. Alltså vi ska ju träffa alla från gamla till yngre, och ibland känner man sig mer trygg, och sen kommer det barn ibland, och då tycker vi att det är jättesvårt. Alltså. Men så det här kunskapsglappet, det är en utmaning. Ja, det har vi ett glapp att brygga över om det ska bli nära vård. Verkligen. Ja. Tack. Malin vinkar här. Ja, här kommer ett påstående, tror jag. Är det inte vården som ska bli delaktig i den enskildes liv, inte tvärtom? Emma fick den. Ja, men det är ju precis det som Sara försöker lyfta fram med sin bild och försöker synliggöra, att man blir delaktig i patientens liv, inte tvärtom. Det är ju precis det, är att skifta paradigmet ytterligare ett par snäpp. Men jag tycker det är också intressant där. Jag hade ju med på den här bilden om ledarskapet, att man vågar ställa frågan, vad är viktigt för dig? För jag har också varit inne på det. Jag har också frågat ofta, liksom, vad kan jag hjälpa dig med idag, som någon sorts öppen startfråga. Men ibland så har jag testat att säga, fråga det här ännu bredare, så här, vad är viktigt för dig? Och man får ganska intressanta svar om man liksom, om vi lämnar våra checklistor och ställer de här extremt öppna frågorna. Det är också om man verkligen får syn på drivkrafterna hos patienter, som man kanske har lättare. Och vi kan ju lätt hamna i ett språkbruk där vi pratar om att folk ska vara följsamma, våra ordinationer och sånt där. Men om man vågar ställa de här öppna frågorna, så kan man hitta helt andra saker. Mm. Vi hoppar. Det är spännande. Till nästa. Öppna frågor är alltid bra. Nästa ämne som vi har satt är att leda i förändring med bristande resurser. För vi vet ju allihop att budgeten räcker inte till just nu för hälso- och sjukvårdsförvaltningen. Stora besparingskrav. Och vi pratar om kompetensbristen dessutom.
Så hur ska man då leda oss genom det här paradigmskiftet med bristande resurser? Och då först tänkte jag fråga Gunnel, eller Emma faktiskt, från den nationella nivån. Staten ger en del stöd här nu och satsar på den omställningen. Berätta. Jag var ju inne på det förut här, att det är ju trots allt så att det skjuts till medel. De är ju, som sagt, de är ju väldigt små i relation till de totala budgeterna, men de är ju ändå tänkta att vara liksom just till för förändringsarbetet. Och när det gäller området nära vård, så inför nästa år så ligger det ungefär 3 miljarder på det här området. Sen vet vi inte om lite går bort till myndigheter och en pytteliten del till oss på SKL, men den stora majoriteten av de här pengarna går ju ut till regionen, och som sagt, den är liten i relation till budgeten, men det är ändå tänkt som medel för förändring. Det är ju samma sak med övriga överenskommelser. Totalbeloppet i de här överenskommelserna, nu kan jag inte exakta siffran i budgeten i år, det är lite svårt att hänga med på de olika minusen och plussen, så vi sitter fortfarande och räknar på SKL, men vi hamnar ju någonstans där runt 12 miljarder ungefär, ligger ju i de här liksom som ska ut extra. Och då blir frågan till Gunnel, tänker jag, som sitter på den lokala kassakistan. Hur kommer den lokala nära vården märka att staten skjuter till medel? Ja, det är ju önskvärt att vi inte får allt för riktade statsbidrag när vi får statsbidrag, utan att man kan anpassa efter det lokala behovet när vi får ytterligare medel. Och vi får ju ett rejält tillskott, det får vi, men det är klart att vi skulle önska mer. Och det här är ju politik bakom det, vad man satsar på, det vet ni allihopa. Det ska jag inte trötta er med att berätta för er att vi har skillnader i den synen. Utan som jag ser det så måste man ha ett flexibelt arbetssätt, så att man hela tiden har fingret i luften och känner efter var är behoven starkast och störst nu. Och att man också satsar, alltså att man är proaktiv. Och det är klart att vi måste ta hand om våra kroniker och våra äldre, och det har jag nyss hållit brandtal för våra äldre, så det vet ni att jag inte tycker, det är inte så. Men alltså ungdomar och stämma i bäcken, alltså social ekonomi, ni vet, det går att få över på många områden. Och då kan vi inte skapa fler och fler stängda dörrar och stuprör och allt vi pratar om, att vi jobbar samarbetsvilligt. Det är enklare att samarbeta och riva väggar när man har god ekonomi. Det känns väldigt tydligt att när det börjar stramas åt, då stänger man gärna om sig igen och ser om sitt hus. Och det är förödande. Det är då vi måste öppna och samarbeta. Och sen så får vi hjälpas åt allihopa att titta på prioriteringen naturligtvis. Jag kommer och hoppas den lokala att vården märka den statliga satsningen, eller? Med en klok styrning av de medel som delas ut, så måste man naturligtvis märka den. Annars vore det konstigt. Det är inte så att den inte är riktad till de här verksamheterna, men det ska inte vara detaljstyrt ut våra statliga medel. Så det kommer man absolut att märka. Och då låter det som att du lägger på Lena och styra vidare pengarna ner i organisationen då, eller? Jag har ett stort förtroende för Lena där. Mm. Så om vi går vidare i kedjan ner då. Lena, kommer den lokala vården, den lokala nära vården märka den här statliga satsningen? Ja, och jag tänker redan i år så gjorde vi faktiskt så, utifrån de mål som var satta i verksamhetsplanen. Och det var ju en del satsningar då mot nära vård. Och det fanns en del riktade medel avsatta då inom hälso- och sjukvårdsförvaltningen. Och där har vi faktiskt lagt en del av dem som kan stärka då utifrån de politiska målen som var satta, de uppdragen. Sen tänker jag så här att det är ju så här att självklart så måste vi ju se till att vi leder och styr i den riktning som på något sätt utstakas. Och den är också nödvändig för att klara de utmaningar som har nämnts idag. Men jag tänker att en sak som kommer att hjälpa oss, det är ju att man också ifrån SKL, man kommer ju mäta och se lite hur sköter vi oss i regionerna utifrån de satsningar man faktiskt gör. Hur det ska mätas, det behöver vi klura på. Men det är också ett sätt då att mäta hur fördelar vi de medel som vi får. Alltså mellan då den mer
högspecialiserade sjukhusvården kontra då den nära vården. Så det är också en del, tänker jag, som kommer hjälpa oss i uppföljningen och se hur ligger vi till i relation till andra. Men jag tror att framförallt det här, för det är ju så att göra en omställning, du Helena beskrev hur många allmänspecialister hade vi 2010. Vi har lyckats att vända en halvering åtminstone så vi går åt rätt håll, men vi har ju jättestora brister på all personal vi behöver. Men det jag märker det är att när ni kommer igång med konkreta arbeten tillsammans över gränser, då hittar ni massor som vi dubbeljobbar med. Dessutom så tycker ni att det är himla roligt, så det frigörs massor med energi. Så det gäller ju på något sätt att hitta det här gemensamma och jobba över gränserna. Det är det viktigaste. Inte låsa in sig nu när det är en tung ekonomi, utan hjälp varandra istället i det här, tänker jag. Mm. Nu har vi fått frågor från publiken. Ja, nu vaknar ni till här inne. Vi tar en snabb fråga först här då. Kommer också kommunerna få ta del av medel till nära vård? Emma. Från statlig nivå så är det så att i år, de medel som låg i överenskommelsen i år, då jobbade SKL för att kommunerna skulle få ta del av dem direkt. Då skrevs det in i överenskommelsen att man inför nästa år, alltså inför 2020, så ska vi i förhandlingarna med staten börja jobba, liksom hitta sätt på vilket kommunerna ska kunna vara delaktiga. Exakt hur det här ska funka är liksom lite svårt. Det är lite krångligt där på statlig, på finansdepartementsnivå här, vad medel får användas till och inte. Men det är SKLs tydliga uppdrag från politiken att verka för att medlen också ska komma kommunerna till del. Mm. Bra. Mm. Vi fortsätter här då. Det finns en konflikt mellan nära vård och vårdgaranti där politisk och ekonomisk styrning bidrar till att vi inte kan arbeta med att prioritera vården till den som har störst behov. Hur kommer politiken med på tåget? Vad säger Gunnar om det då? Är det en krock här? Ja, det finns ingen politisk vilja att vi inte ska prioritera den som står störst behov av en vårdinsats. Jo, absolut inte. Ja. Ja, ni buar. Jag tänkte väl det. För det här upplever nog verksamheten att det finns en krock där man har en vårdgaranti man måste leva upp till som gäller alla oavsett behov. Den första nivån där, 3 dagar, att vi har lyft den ifrån läkare till annan lämplig profession. Att den är möjlig, där kan jag inte se något problem där. Sen har vi då en införd kömiljard där man tittar på att man förbättrar sin egen tillgänglighet och inte jämför sig med andra. Och huruvida det ska skjuta undan fötterna för att hjälpa den som mest behöver. Jag själv. Jag behöver nog ett förtydligande om jag riktigt ska kunna inrikta mig på i den delen som jag är med och arbetar inom. Drop-in. Det är ett politiskt beslut, ja. Och jag kan hålla med om att det var lite trubbigt vid beslutet. Att för vårdcentralen har olika förutsättningar. Men vi har också varit förstående där att drop-in-verksamheterna har kunnat genomförts på olika sätt. Ibland så tycker man att det är motsägelsefullt hur man då klarar telefontillgängligheten. Och så kan det vara. Och det jobbar vi på. Och just nu så sker det ju en översyn av kokboken. Så att vi ska se vilken del där som ska premieras. Och hur. Att båda delarna måste ju premieras som jag ser det. Jag sitter inte själv och aktivt att arbeta med det, men vi följer arbetet. Här tror jag ni ska prata lite mer efter 4:30 kanske. Madeleine, fler frågor? Ja, det är svårt att bidra med arbetsglädje, tycker man. Nu när vi ska betala dyrare personalparkering, dyrare kaffe, ingen julklapp, inget julbord som är bestämt i region Örebro län. Det är omöjligt att vara en attraktiv arbetsgivare. Vad säger Lena då? Hur ska det gå för cheferna att vara? Ja, jag tittar på Maria. Alltså, det är ju så här att om vi säger så här, det akuta ekonomiska läge som vi har hamnat i har ju gjort att vi faktiskt just nu är och tullar på de här riktiga symbolfrågorna, kan vi väl säga. Och ja, vi vet att vi lever just nu. Men jag tänker så här att det här beror på den situation som vi faktiskt befinner oss i. Där vi faktiskt måste låna till löner.
Och jag tänker att då får frågan en annan dimension. Så tänk så att det som vi har pratat om i eftermiddag, det är jag helt övertygad om att det hjälper oss in i framtiden, och det kommer också vara en vård som medborgarna värderar av väldigt, väldigt högt. Och då blir de andra frågorna mindre väsentliga. Men sen måste jag också säga att det är svårt, tycker jag, att leda, och det förstår jag att alla som har den funktionen på olika nivåer här tycker när man är och rör i symbolfrågorna. För det är precis vad vi gör just nu. Jag sitter mest med och försöker få folk att avboka liksom frestelsen och köttbullarna just nu. Så ja, vi hoppas på bättre tider. Mm. Madeleine har fler frågor. Ja, de flesta av er i panelen pratar vi-perspektiv. Vi måste anpassa. På vilket sätt behöver vi våga öppna för patientmedverkan och öppna för förutsättningar för chefer och medarbetare? Karin? Jag tänker så här, att vi behöver ju göra det på riktigt. Jag jobbar jättemånga år i psykiatrin och vi har jobbat mycket med brukarinflytande till exempel. Och då har vi gjort det på olika sätt. Och man kan ju göra det på ett sätt där vi kan säga att jo, men vi har brukarinflytande. That's it. Eller också kan vi göra det på ett annat sätt där vi till exempel jobbar med brukarrevisioner där patienter, brukare själva gör en revision av våran vård och talar om vad man tycker och vad vi behöver förbättra. För mig är det alldeles självklart, tänker jag, att vi måste ha transparens in både för patienter som vi är till för, men också att det är ett vi. För mig är det helt självklart att det är vi medarbetare och vi som är chefer. Om vi börjar dela upp oss här, att det här är cheferna och de kommer med de här taskiga besluten och drar ner julbordet, och vi som jobbar i vården, vi blir de som drabbas. Jag tänker att då fokuserar vi på fel sak, så den är jag lite rädd för. Sen har jag största förståelse för symbolvärdet, och jag är också medarbetare, jag är inte bara chef. Jag är medarbetare i Region Örebro och har varit det i 2 år nu ganska precis. Och jag måste säga att jag har ju jobbat på andra ställen, och den här situationen som är så här svår, den är ju inte unik för våran region. Utan alla går ju igenom ett stålbad och gör den här förändringsresan. Så jag tänker att jag skulle verkligen önska att vi kan vara snälla mot varann och ta hand om varann och hitta de här samarbetsformerna och tänka att det är ett vi-perspektiv som ska ro det här i land. För finns det bara medarbetare i organisationen så kommer vi inte ro det i land. Finns det bara ledning och styrning, politik och tjänstemän, så går det absolut inte att ro det i land, utan det är verkligen vi gemensamt. Och öppna upp, det betyder också, tänker jag, att vi vet som chefer att medarbetarna som jobbar närmast patienten, det är de som sitter med de kloka idéerna. Vi ska kratta manegen för att det ska vara genomförbart. Och lyssna in och ta tillvara på dem och göra förändringarna som krävs utifrån det, och forskning och evidens. Nu blev det lite predikan här, men det är verkligen en hjärtefråga. Det fick det bli också. Madeleine, ska vi ta en sista fråga om att leda i förändring med bristande resurser? Ja, och jag har fått ett beställningsuppdrag här till dig, Emma. För någon skulle vilja höra dig beskriva begreppet tillgänglighet kopplat till nära vård. Och också då kopplat till den frågan som dök upp runt drop-in. Men jag tror att det handlar om att höra dig reflektera kring begreppet tillgänglighet. Jag var ju inne på tillgänglighet i början här av min dragning. Att tillgänglighet är en väldigt viktig aspekt. Att tillgänglighet både kan ha med det här, hur kommer jag in till, hur lång tid behöver jag vänta, vad kan jag förvänta mig av vården, vad är löftet till mig som medborgare, men också väldigt mycket upplevelsen av hur vården är när jag väl kommer fram. För det är ju lite så här att om man söker på den där drop-in-mottagningen och kommer omedelbart i kontakt med vården, men personen som tar hand om mig är så stressad så att den inte ser mig i ögonen när vi sitter i rummet, då har jag inte heller upplevt tillgänglighet, även om jag har kommit över tröskeln väldigt snabbt. Och det tror jag är en viktig del i det här också, att tillgänglighet är inte bara liksom att komma över tröskeln, det är också att få möta någon som ser mig
i vården när jag väl kommer dit. Det är också så här, om man tittar på tillgänglighet, om man jobbar med det jag var inne på, att bygga relationerna tidigare, så är det så att man kan tänka sig, man kan ofta tänka sig att vänta lite längre för att få träffa någon som man har en etablerad relation med, än om man liksom ska komma och försöka bara komma in till någonstans. Man kan känna sig trygg med att stämma av med den. Men jag tycker det är intressant det här man pratar om drop-in. Det är vad de har gjort i Borgholm. Det tycker jag är en spännande grej. De testar mycket galna grejer där. Man har ju så här TeleQ i hela landet, eller vad man nu kallar det. Telefontillgänglighet, det är vi ju, jobbar vi mycket med. Och det sitter nästan alltid sjuksköterskor och svarar i telefon och sitter och ringer upp. Borgholm har man gjort så att det är läkarna som har TeleQ. Så kan man också göra. Ja. De gör det därför att de jobbar ju med, de har ett sånt här patientansvar per individ, så att man har en tydlig liksom så här, de här patienterna har jag ansvaret för som läkare. Om man då har en etablerad relation, så har man märkt att det går mycket, mycket fortare om läkarna sköter telefonkontakterna. För då blir det inte två steg att sköterskan först ska göra någonting, men ofta måste gå och fråga läkaren om man får boka den där tiden, om det går att skicka det där receptet. Där man kortsluter bort det, och så gör man, kan man avverka mycket mer på en gång. Det finns arbetssätt när det gäller det här med tillgänglighet också, där man kan kortsluta saker. Det här är ju liksom någonting som man då har varit med på. För det är återigen så här, det här går inte bara att kopiera och breddinföra, utan det kräver ju andra förutsättningar. Men man tänker utanför boxen och börjar jobba lite annorlunda när det gäller tillgänglighet. Bra. Nu ska jag utmana panelen till sist. För vi måste byta ämne till hur vi går vidare här på slutet. Och då ska ni få säga två saker. Ni ska berätta vad ni ska, vad som är ert nästa steg för nära vård, och vad ni vill att någon annan ska göra. Ett beslut ni vill att någon annan ska ta, eller insats någon annan ska göra. Lite någon annanismen kan vi ha också. Kan vi kosta på oss. Tack så jättemycket för att ni har varit så frikostiga med frågor. Det har varit jätteroligt. Både till Emma först och sen till panelen. Nu pratar jag lite så de får lite tid att tänka här. Nu, Gunnel. Vi börjar med micken där då. Hur bidrar du till nära vård, och vad vill du att någon annan ska göra för att bidra till nära vård? Det där var ju de värsta frågorna, och de är inte förberedda heller. Nej. Men jag sitter och tänker mycket på vad man menar med delaktighet ifrån patienterna. Och där tror jag att vi, eller att jag kan initiera samtal runt detta. För det kan misstolkas att det inte alls ger någon förbättring. Jag tänker på i norra länsdelen, så har man börjat med ett patientråd. Jag tyckte det verkar väldigt klokt. För att det är bra att träffa våra patienter innan de är patienter också. För att de flesta som väl är besöker ju inte vården speciellt ofta. Men man har ju ofta en bild av hur man skulle vilja ha det. Och är man riktigt sjuk, då kanske man inte riktigt orkar förmå att förmedla det heller. Så att man plockar, det heter patientråd, men patient för mig är man ju när man är kanske i en aktuell behandling, om man inte har varaktiga problem så. Men idén tyckte jag var väldigt bra. Och sen samarbetar vi ju mycket med våra pensionärsorganisationer. Det är ju kommunala pensionärsråd, det är ju råd för personer med funktionsvariation och de bitarna. Och då har ju vi i politiken ett ansvar att bära med oss där vi får fram. Så det inte bara stannar inom protokoll och blir liggande, utan att det blir verkstad av det. Och då kan jag ju säga då att det kan ju inte bara jag göra, utan då kan jag ju lägga de bitarna på de andra också som sitter med det. Så har jag klarat den bra, frågan också. Bra, klarar du båda frågorna. Ja. Karin, vad är ditt nästa bidrag till nära vård? Jag tänker att mellan närsjukvård och psykiatri så finns det liksom inte ett fast gränssnitt. Om man är i behov av oss som är specialistvård, eller om man är i behov av närsjukvård. Och vi behöver brygga över den här gråzonen och inte hålla på att skicka massa remisser emellan fram och tillbaka. Utan tänka att vi sätter oss ihop och gör bedömningar. Vem hjälper patienten bäst? Sen kan det kanske bli att någon patient kommer fel, men då tänker jag att det löser sig när vi har ett gott samarbete. Så det tror jag på, att vi minskar ner på antalet remisser och sätter oss i en gemensam bedömning. Och också ställer frågan till patienten som du gör, hur kan jag hjälpa dig, vad har du för behov?
Så det är det ena. Sen tycker jag att vi ska skrota jante. Jag tycker det är alldeles för mycket jante. Och där tänker jag att vi gemensamt behöver bestämma oss. Låt oss vara duktiga. Bli glad för någon annans skull när de är duktiga. Och att vi lär oss av varandra. Vi har lärt det från norra till exempel. Vi har månadens patient nu i vår områdesledning. Inte på ett oetiskt sätt där vi på något vis, ni vet, sekretess och allt det här. Men vi försöker lära oss hur vi och följa upp och se hur vi kan jobba bättre tillsammans. Bra. Lena, vad är ditt nästa bidrag då? Jag tänker att vi har ju pratat om den här målbilden för 2030. Och jag tänker nästa steg är ju på något sätt att ta fram en färdplan. Mm. Vi kommer till den alldeles strax. Ja. Och sen så vad jag förväntar mig utav andra, det är ju, tänker jag, det som Karin är inne på. Att alla måste vara med och bygga den här kulturen. Och då tänker jag just det här, ibland har vi de största hindren inom vår egen hälso- och sjukvårdsförvaltning, tycker jag. Jag tycker faktiskt att vi nästan jobbar bättre tillsammans med de 12 kommunerna i länet. Och sen har vi civilsamhället och tillsammans på något sätt då för medborgare, för att främja hälsa och sen för patienter när man har fått en sjuklighet, behöver vi alltså jobba på det sätt som Karin beskriver. För gör vi det, då minskar vi också arbetsmängden. Mm. Bra. Henrik och Ami har vi kvar. Emma får jobba på sin nationella nivå sen, men nu vill vi höra lokalt här. Ja, lokalt, alltså det jag ska göra för nära vård framåt, det är ju att fortsätta att vara verksam i den nära vården och liksom stanna kvar, fortsätta vara en av de här 100 och sen kanske driva igenom de 3 ST-läkare som ligger under mig då, så att de blir, så att vi blir 103 till att börja med i alla fall då. Och sen fortsätta jobba på den vägen och försöka samarbeta, fortsätta samarbeta med psykiatri och med sjukhus och med kommunal hälso- och sjukvård och driva det arbetet. Och vad jag ser hos andra som jag skulle vilja ha hjälp med, det är ju, ja, det är väl framförallt att fundera på resursfördelning och vart ska vi satsa pengarna, vart ska de ligga någonstans. Bra, ja. Ami. Ja, jag tänker så här att vi i kommunerna då, som är jag och någon mer just nu, men där bor de flesta som är 80 plus och de blir fler och fler och de blir mer och mer dement, eller inte, men ju fler 85 plus eller vad, så ökar procentsatsen för demens, så är det i alla fall, så att det kommer ju bli och de måste vi i alla fall vara rädda om och bry oss om lite extra, även om de andra 80 plusarna hoppar och studsar och är liksom pigga och friska, men de som blir dementa, det är vårt största uppdrag. Så jag känner här nu, vad ska jag göra? Jag vet att vi har en inbjudan för geriatriska kliniken, för det har Anders på Capio berätta, läkare där. Så att jag tänker verka för att ett par undersköterskor kan auskultera det. Det kommer jag göra direkt. Och sen vill jag gärna bli inbjuden, eller inte bara jag, men jag och mina andra kommunala kollegor till utvecklingsjobb. Och alltså när vi ska höja kompetensen, så tänk på att de flesta bor hos mig. De är inne och vänder lite hos er. Ett par dagar, en vecka, en stund. Bara vänder där. De bor hos oss. Och vi har en helt annan kompetensnivå. Så vi vill vara med i den här nära vårdsutvecklingen. Bra, tack. Då säger vi tack till panelen. Och de ska få presenter av Helena. Ja, absolut. Jag fick äran att tacka denna kunniga, engagerade panel. Men också till dig, Gabriel, som har modererat den här eftermiddagen. Alldeles strålande bra. Och jag tänker lite grann på Region Örebro läns vision. Tillsammans skapar vi ett bättre liv. Det är ju faktiskt den ni pratar om här. Och den är ju fin att luta sig mot då. Och skapar är ju ett aktivt verb. Och jag tycker, inte minst du Karin tryckte på det här, det är dags att göra. Och en annan som säger det, en annan person, hon säger också så här: ingen är för liten för att göra skillnad. Imorgon är det klimatfredag, det vet ni va? Ut på gator och torg, det tycker Greta och vi följer henne så. Och den här är väl lite inspirerande på tal om ledarskap och engagemang och mycket faktakunskaper. Så vi tackar med den. Medan du tackar panelen så ska Jan och Madeleine få säga något också om vad som är nästa steg på nära vård. Vi har ju hört att det är många steg, tack. Många steg på vägen, men det ni tänker er i nära vårdarbetsgruppen. Om Jan får på sig mikrofon bara. Jag kan ju börja med att säga tack för frågorna. Och bara för några minuter sedan så dök det upp så här: could not reach the server. Så att det var i sista sekunden. Tack så jättemycket för er delaktighet. Ska vi se. Nej då, nu jag får på den här.
Vad är nästa steg? Lena berörde det lite grann. Det vi nu har fått uppdrag, Madeleine och jag har fått uppdrag tillsammans med många andra, tänker väl jag då, att vi ska ta fram en färdplan för våran region. Så. Och det kommer vi att tillsammans med andra. Då vill jag särskilt lyfta det som Ami sa, att det är, ibland tänker jag har jobbat 23 år i kommunal verksamhet och kommer nyss in i regionen. För mig tror jag att kommunal samverkan är så självklart, men jag tror inte den är det riktigt i alla lägen. Så därför är det jätteviktigt. Och vi har inte bjudit in kommunerna idag förutom Ami då, konkret, men vi har ju en del personer här faktiskt som finns, som har som uppdrag, ni som kommer från regional utveckling, ni som är samverkansledare som faktiskt har ett uppdrag att jobba mot båda verksamheterna. Så att det är givet att vi kommer att ta den delen, men vi kommer att behöva hjälp av många för att jobba med det, och också i det fortsatta arbetet sen. För en sån här färdplan, jag pratade om det förut, det är också ett dokument, och det kan förhoppningsvis hjälpa och stödja och hjälpa till att stödja och prioritera i olika frågor. Men det är ute hos er som arbetet ska göras, och vi behöver jobba på flera nivåer och fortsätta att jobba med de goda saker som görs. Vi har fått en del, och vi ser ju det nu, hur mycket som faktiskt görs ute. Det är bara att vi behöver knyta ihop det. Vi behöver täppa de här mellanrummen som vi har pratat om. Bra. Så, tack! Då tackar vi för det, och det blir slutorden från Jan här. Tack för att ni kom och har varit med.